der zusteigen und der Dach sagt, wie viel vom Namur Aschara ist der Janne! Varsågod, välkommen! Mm. Underbart! Kära Janne, 1965 flyttade du från Jämtland och började jobba med Ericsson. Kan du berätta om den här resan? Det kan jag göra. Jag och min tjej då, vi åkte till Stockholm för att ha semester. Okej. Okay. Och då får jag ett telefonsamtal från Östersund. Att om du lyckas palla upp på Ericsson så har du ett jobb som väntar där. Wow! Ja, tack. Så då gjorde jag det. Och då frågade jag, när kan du börja? Ja, jag kan börja i september. Wow! Så då börjar jag i september. Äventyret får jag börja. Men då börjar jag ett annat problem. Ja. Var ska man bo? Oj, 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 oj. Den tiden. Var det fortfarande bekymmer för det? Otroligt besvärligt. Är det sant? Ja. Okej. Okay. Så jag bodde på hyresrum i Sätra. Va? Det gick ju ganska bra. Mm. Då skulle min tjej flytta ner och börja jobba. Okej. Okay. Och hon fick jobb på KF som sekreterare. Mm. Men hon skulle ju bo någonstans också. Ja visst. Så det slutade med att hon fick bo på hemmet för arbetssökande kvinnor. Och sen lyckas hon hitta ett rum ute på bakom Tekniska museet. Oj, oj. Och det var ingen bra ställe. Nah. Dåligt isolerat. Det var is på insidan av fönsterrutorna på morgonen. Oj, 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 oj. Ja. Ja, så småningom så lyckas vi hitta någonstans att bo i alla fall. Så vi flyttade till Vårberg. Precis. Otroligt. Och sen har vi bökat oss fram, om vi säger så. Från Vårberg till Sätra. Jättebra ställe. Tills du flyttade in några konstiga grannar som höll på. Ja, men vi ska inte bo kvar här. Så då hamnade vi i Bollmora. Oj, oj. Vi köpte ett litet hus där. Okej. Och vi jobbade ju på Ericsson, så det var ju en bit att åka. Ja. Så att, ja, det gick ju ganska bra. Det var lite halvbesvärligt faktiskt. Och sen hände det som var ändå besvärligare. Min frus jobb flyttade till Kungens Kurva. Nej. Så att Bollmora, Kungens Kurva. Den tiden. Det var 10 mil varje dag. Mm. Oh, då började vi leta efter ett hus lite närmare. Och då hamnade vi i Huddinge. Då kommer ni till en slut i Huddinge. Och där har vi bott sedan dess. Ja, underbart. Då har jag förstått att genom jobbet i Ericsson, du reste till Egypten och Kairo för att jobba vidare med den utmaningen. Kan du berätta om din resa? Ja, jobbresa. När jag började på Ericsson så hamnade jag på ritkontoret. Okay. Och där ritade jag ritningar då för installation av telefonstationer. Och jag och en annan kille, vi blev väldigt bra på det där. Så vi kunde hjälpa andra grupper med att rita ritningar för andra länder. För Ericsson gjorde installationer överallt i princip. Ja, det är fantastiskt. Och en dag så kom de och frågade, hur kan du göra ritningar för en telefonstation i Kairo? Ja, det kan jag väl göra, så jag. Så jag ringde de som hade sålt det här då, försäljningsavdelningen. Hör du, om jag ska rita ritningar på Kairo så kan du bli skicka över några frimärken. Ja! Och det var så det började när jag samlade frimärken. Ja, så satt jag och ritade lite ritningar för Kairo och upptäcker att de som har mätt upp huset här, de måste ha tittat med ögonen i kors. Så då började de med att jag fick åka till Kairo och mäta. Ja, fantastiskt. Och efter ett tag så när jag pratade med de här på försäljningsavdelningen. Yeah. Ja, men ni verkar ha det väldigt trevligt här. Så jag gick in till chefen och frågade, hör du, kan inte jag få börja jobba här? Jo, det kan du väl få göra. Så, så då började jag på marknadsavdelningen. Wow. Som bärare får man väl säga i början.
Och den din intresse blev ännu mer stor medan du jobbade i Ericsson där i Egypten. Och sen du började samla fascinerande, så jättefina, kan man säga, frimärke. Wow! Så kan du berätta lite om de här? Har du börjat med den första eller med de här första? Första dagsbreven? Ja. Ja, alltihop kom ju nästan samtidigt. Det började lite lätt då när jag började rita ritningar till Kairo. Ja. Och sen så fick jag ju ett erbjudande om att åka till Kairo och börja jobba där. Precis. Jag var där några år och då letade jag upp frimärksaffärer. Ja, din intresse blev ännu mer i. Då hittade jag den här katalogen till exempel. Ja, det är den först. Ja, så helt otroligt. Ja. 1972. Fascinerande. Ja. Men berätta om det här, när du hittade den. Ja, då får man ju veta vad alla frimärken de har gett ut och hur de ser ut. Ja, lite mer info. Ja. Och sen det är på engelska språket. Och sen man ser lite grann arabiska och engelska där. Så att då kom det igång på allvar faktiskt. Wow! Och då måste man ju skaffa sig något album och stoppa dem Ja. Och då har jag hittat det här som har plastfickor. Precis. Så det är väldigt lätt att stoppa in sina frimärken och de är skyddade och allt. Ja, fantastiskt. Så att jag håller på nu och stoppar. Intresse för det är stort och stort. Ja. Ja. Men har du någon en av dem som är speciell favorit för dig? Ja, jag tog ju inte med mig allting. Jag har ju ett album med gamla frimärken. Egypten var ju engelsk på 1800-talet. Yeah. Och man började med frimärken väldigt tidigt, ungefär samtidigt som i England. 1870-80 någonting sånt där. Yeah. Så att de märkena är små och oansenliga, men intressanta. De är värda ganska mycket pengar faktiskt, har jag upptäckt. Att jag har inte betalat mycket för mina frimärken. Jag har bytt och trasslat och haft med. Och jag satt och tittade i en modern katalog nu, vad de kostar. Herregud, det var ju man höll på att tuppa av nästan. Och jag har varit med i Huddinge frimärksklubb i många herrans år. Okay. Och den är ju inte så jättestor. Vi håller till i skolan som är mitt emot biblioteket. Ja. Jag kommer inte ihåg vad den heter, i matsalen där. Yeah. Och vi byter frimärken och pratar om frimärken. Fantastiskt. För några år sedan så hade de en jättestor utställning i Huddinge gymnasiet som heter Huddex. Där de liksom ställer ut stora skärmar med frimärken och mycket folk som kommer och tittar faktiskt. Ja. Så att, jo, de är aktiva som attan. Men de är från 1900... Ja, de samlar svenska frimärken. Ja, det är så många. Men klubben är... Ja, du, de är nog 20-25 år gamla faktiskt. Precis. Mm, det är väldigt lätt. Mål på länge. Ja, otroligt. De har ungdomsverksamhet också. Fantastiskt. Det är ju viktigt, för annars så blir det ju bara gamla gubbar i de här klubbarna. Men jag har så mycket erfarenhet. Det är så fint med den här mixen. Det är helt otroligt. 2003 blev det slut med äventyret med Ericsson. Ja. Så vad hände sen efter då? Ja, vad ska man göra? Ja. Här blir man avslutad. Jo, precis. Men ändå du börjar med helt annan utmaning. Vad ska jag göra? Jag börjar med att gå omkring och promenera i Huddinge. Mm. Och det var ju också lite roligt. Jag kom förbi på baksidan av Huddinge där, så stod det lunch på en kåk. Åh, lunch. Jag är hungrig, så jag gick in där och tittade lite konstigt ställe. Okay. Och billigt var det. 40 kronor eller sånt där, tror jag. Ja. Och sen upptäckte jag att det stod en liten skylt där att det var för anonyma alkoholister. Man skulle vara medlem helst för att få det där billiga lunchet. Åh, nej. Nej, det var inte riktigt det jag hade tänkt. Nej.
Men jag gick omkring och promenerade och funderade vad jag skulle göra. Precis. Såg en annons där det stod att man söker busschaufförer. Ja. Jag har det. Tänk om gamla gubben kan lyckas ta busskörkort. Det vore något det. Så jag gick dit och man skulle klara av körkortsprovet och en liten intervju. Och då frågade de, varför vill du köra buss? Ja visst. Ja, jag gillar allt som brummar. Så att, jaha, när kan du börja? Jag gör redan nu. Så då börjar vi. Och för att klara bussteorin då, så sa de att vi skulle prova, de hade ett datorprov. Du måste göra det minst 50 gånger, annars kommer du inte att klara teorin på bussprovet. Okej. Okay. Ja. Så att ni hade gjort det ungefär 50 gånger. Ja visst. Ja, nu kan ni, då beställde de tid för uppkörning. Wow. Så då gjorde vi teori. Okej. Okay. Det gick bra. Fantastiskt. Och så var det uppkörning. Ja. Upp i Barkarby. Så vi var uppe och tränade runt Barkarby. Så jag lärde mig ganska mycket runt Jokosberg och Barkarby. Men det gick ju bra det också faktiskt. Sen var det bara att börja. Samtidigt som jag körde buss så var jag IT-konsult. Ja. Och det är 10 år nu, efter, man säga. När det började 2005, 2006, någonting sånt där. Så var det en av mina gamla anställda som hade sina barn i en skola. Sankt Eriks katolska skola. Ja, precis. Och de hade börjat fundera på att börja med datorer. Och de behövde en specifikation för hur en skola ska bete sig när det gäller att hantera datorer. Fantastiskt. Så jag gjorde en specifikation. Okej. Okay. Och sen tänkte inte jag mycket mer på det. Några månader senare så ringde de och sa, kan inte du ta hand om våra datorer och sköta om det? Ja. Okej. Så då började det lite lätt, några timmar i veckan. De hade, jag tror de hade 3 datorer. Åh, den tiden med stora monitor, eller hur? Ja. Monitor och keyboard och sen. På de här 10 åren då som jag har jobbat i den där skolan så har vi helt enkelt utvecklat skolan så att de har bra förbindelse med internet. Bra förbindelse i skolan. Trådlöst nät så du kan jobba var som helst. Underbart. Och det sista som hände då var att alla barn ska ha någonting att jobba med. Fantastiskt. Och vi valde någonting som heter Googles Chromebooks. Det är en jättebra grej. Det ser ut som en liten laptop, men det är inte riktigt det. Nej. Utan man måste ha trådlöst nät för att jobba. Okej. Okay. Och så använder man av Googles verktyg. Google Documents, Google Presentation och Google Calculation. Ja. Och Googles webbläsare Chrome. Ja. Och det är precis vad barnen behöver ha. Så nu har alla barn från klass 1 till klass 9 där. Varsin sån där. Ja, de här utmaningarna. Och det sista jag gjorde då var att jag pratade med rektor och sa att du, jag börjar ju bli lite gammal så att det vore bra om vi kanske börjar tänka på att åtminstone ha en reserv eller någonting. Så att då lärde jag upp en kille under en vårtermin för ett år sedan. Och då hade jag ju tänkt att jag skulle jobba kvar någon timme i veckan. Men skolan anställde den här killen på heltid och tyckte att jag behövdes inte längre. Så jag fick ju egentligen sparken då. Nej, kör och jamen ändå. Du har gjort jättebra. Nu, då blev jag helt pensionär. Ja. Och då kommer du fram med den här. Då såg jag en affisch som seniornet. Och ja, men kan väl hänga på. Dessutom så hade vi lagt ner den här klubben. Ja, precis. Det vi hade en dataklubb på Ericsson. Precis. Som, väl länge, 17, ja, 25 den, år. Den var det under tiden att du jobbade i
Ericsson. Ja. Och då har ni skapat den här fantastiska... Jag var inte med och startade den. Ja, vem har startat den här data... Det var... datatidningen, eller kan man säga IT-tidningen kanske? Eller vad kan man kalla den? Tidningen har jag gjort delvis. Okej. Okay. Men jag startade aldrig klubben, utan det var... Det var en grupp dataintresserade människor som drog igång det där. Ja, precis. Och sen du startade den här tidningen. 1983. För datorklubben, kan man säga så. Och som sagt, då, 2015 så la vi ner klubben. Det gick inte längre. Hyreskostnaderna var för höga. Medlemmarna var för gamla och för lite. Och sen företaget flyttade till Kista. Ja, och klubben var kvar här. Klubben var kvar. Ja. Sen från början så hade man lokaler på Ericsson. Gratis. Ja. Men snålhetens vindar blåste. Ja. Så att de tyckte... Men huset är kvar fortfarande. Huset är kvar. Och det är studentbostäder och allt möjligt. Jaså, okej. Okay. Mm. Men kan du berätta om det här L.M. Eriksson? Ja. Vad betyder L.M. Eriksson? Jo, det är Lars Magnus Eriksson. Han grundade Eriksson på 1880-90 och sånt där. Mm. Otroligt här, precis. Men se, gå med i SeniorNet. Så kan du berätta om den här som man ser i tidningen. Eftersom vi la ner Erikssons dataklubb. Så vad ska de som var medlemmar ta vägen? Ja, precis. De har ju fortfarande problem och grejer. Och, ja. Ja, då fick jag se en annons om SeniorNet. Mm. Gå med SeniorNet då. Ja. Och då tänkte jag, men det kan jag göra också. Ja, visst. Så då... kryssar man på internet hur man vill gå med. Precis. Och så ganska långt ner så vill du bidra med någonting? Ja, jag kan ju tänka mig att vara handledare eller något sånt där, för jag kan ju massor av datorer. Så att så börjar med SeniorNet för mig. Fantastiskt. Och sen då började det. Ja, SeniorNet Sweden. Ja, precis. Och då har du har startat den här. Då ja, de har ju varit igång i kanske hade varit igång i 10-15 år och i Huddinge så fanns det ingen klubb. Precis. Och då var det så att en av de anställda på biblioteket tyckte att det var väl dags att SeniorNet drog igång i Huddinge. Så hon drog ihop lite folk och drog igång det helt enkelt. Det är helt otroligt. Och det var ju inte så mycket medlemmar från början och det var ganska... För kanske var så nytt då. Ja. Och sen har det väl tagit fart sakta men säkert. Så idag är vi 40 medlemmar. Fantastiskt. Och det kommer jättemycket folk till våra öppna hus. Ja. Och då pratar vi om typiskt Facebook, mobilt bank-ID, precis. iPad. Och sådana där saker. Smartphone kanske? Ja. Ja visst. Mm. Men vad tycker du om intresse från seniorerna? Vad tycker du? Det är någonting nytt värt? Och... Alltså nu verkar det som de har vaknat till liv här i Huddinge i alla fall. Helt otroligt. Och det känns ju väldigt tydligt att folk behöver hjälp. Mm. De fastnar med någonting. De behöver hjälp att installera någonting. Eller något sånt där. Eller hur gör man? Ja, precis. Det krånglar. Man har ingenstans att ta vägen. Mm. Jag menar, om du köper en dator på Mediamarkt eller något sånt där. Det finns ju ingen att prata med där heller. Mm. Ja, jag vill ha det här programmet. Hur ska jag få det? Ja. Eller ibland kanske man kan inte ta hjälp av... barnbarn också, för alla är kanske upptagna. Ja. Så där, den här är en fantastisk initiativ. Ja. Helt otrolig satsningen. Med seniorer lär seniorer. Det är helt otroligt. De har förstått varandras språk. Mm. Och det finns ju, vår klubb är inte så stor, men det finns andra klubbar som är mycket större. Och grejen är också att
Är du medlem i SeniorNet Sweden kan man gå till vilken lokalklubb som helst och delta i deras grejer. Helt otroligt. Och våra grannar i Botkyrka till exempel, de är 700 medlemmar. Fantastiskt. De har hållit på i 10 år. Och de har liksom kurser, felavhjälpningsgrejer, alla möjliga såna här saker. De har också någonstans att hålla till. Ja, precis. Så de är, håller till i Tumba då. Mm. Man verkar ju vilja att medborgarna ska försöka använda internet till både det ena och det andra. Det har sjukvårdsupplysningen och så vidare. I Danmark har man gjort så att all kommunikation för myndigheter går med e-brev. Mm. Ja, de stackar som inte har någon dator, hur ska de få någonting då? Ja, men vad tycker du det här med nya möjligheter? Jag förstår att man vill gå åt det här hållet eftersom e-brev, de kommer fram. Ja. Idag har ju posten i Sverige vissa problem att leverera post. Precis. Så att det blir säkrare på så sätt. Men samtidigt blir det besvärligare för de som inte har hängt med i teknikutvecklingen med att du inte har någon dator, du vet inte hur man gör, du har aldrig tryckt på tangentbord i hela ditt liv. Ja, hur ska de klara det? Det vet vi inte riktigt. SeniorNet kan åtminstone hjälpa de som har en dator att lära sig att använda den. Och den här veckan har vi faktiskt börjat med cirklar också, så att cirkel i hur man hanterar en iPad. Fantastiskt! Och då blir det väldigt enkelt. Hur knäpper man på den och hur stänger man av den? Hur startar man upp? Ja. Hur trycker man? Hur gör man? Men om du ska berätta om lite grann om upplevelsen som du håller på. Vad kan du berätta? Jo då. Det är lite någonting nytt som man är nybörjare. Ja då, och vi har ju upptäckt att äldre människor är lite rädda. Ja. De är rädda för att trycka på någon. Tänk om det händer någon. Tänk om det exploderar någonstans. Eller kommer jag få virus? Eller de snor mina pengar. Ja, den oron. Och då försöker vi ju förklara att om ni gör på det här sättet. Bla bla bla. Om du får ett e-brev där det står att du har vunnit 1 miljon euro. Så ska man tänka, har jag köpt någon lott? Nej, jag har inte köpt några lotter. Varför ska jag vinna då? Ja, då ska du man inte trycka på den. Nej. Då direkt ska den gå till papperskorgen. Ja. Och har du fått ett mejl från någon du inte känner, så titta noga vad det står där. Precis. Så att, var inte nyfiken och klicka på länken. Nej. Då har du hamnat på något annat vart. Att då har vi ju försökt lära ut då, vad ska du titta på? Vad ska du kolla på för att känna dig säker? Mm. Så att mobilbank-ID. Ja, precis. Hur seniorerna reagerar med det här mobilbank-ID? Jag har ju upptäckt att väldigt många seniorer har ju faktiskt smarta telefoner. Ja. Många fler än vad jag trodde. Ja. Men man har dem bara till att ringa med. Det går att göra mycket mer. Man kan ha mobilt bank-ID, man kan ha ladda olika gratis appar. Ja, Facebook eller mail och lite sånt där. Men tror du det är intresset så stort att seniorerna vågar använda smartphone, telefoner? Jo, jag tror att för att nytta av de här möjligheterna. Det handlar helt enkelt om att lära dem att använda. Ja. Så att vi ska försöka med mer cirklar om hur gör man med sin telefon? Ja. Och jag menar, idag är telefonen en kamera också. Att inte glömma. Ja. Hur får man ut bilderna ur telefonen? Ja. Telefonen är full. Det går inte att ladda ner några mer bilder. Nej. Vad gör man då? Ja. Fascinerande. Det är verkligen det. Jo då, jag tror att vi behövs faktiskt. Men det är helt otroligt. Tack för att du finns, kära Janne. Du är en eldsjäl, du är en hjälte för så många seniorer och det är otroligt fin satsning och kunskap du gör.